9. 5, 4, 3, 2, 1. Start 180. Vänster 5 minus över litet krön 300. Litet krön 550. Så vi fartdämparen är uppe och ingång höger. Höger 5 minus 30 höger 1 trångt i vägskäl. Höger 6 över krön 80. Kort höger 4 minus 50. Höger 6 120. Vänster 5 halvlång öppnar och pass nyper 2 minus i vägskäl. Ja, och så öppnar den 80. Vänster 5 80. Vänster 6 250. Krön 200. Höger 3 plus 50. Höger 5 30. Vänster 4 plus upp 120. Vänster 4 minus över krön 30. Höger 4 minus 50. Höger 3 plus över krön lucka 80. Krön till vänster 1 i vägskäl 100. Vänster 5 minus till sen höger 2 plus 30. Höger 3 plus över litet krön 60. Vänster 2 plus 50. Vänster 3 minus 30. Sen höger 3 plus den inner 80. Pass vänster 4 smalt över krön till höger 3 minus. Och vänster 3 plus över krön nyper minus smalt 80. Förbi vägskäl kort höger 4 plus till vänster 2 plus här. Höger 3, 60. Vänster 6, 180. Litet krön 80. Kort vänster 3 minus i vägskäl 30. Litet krön till höger 3. Kings 80. Höger 5, 80. 50, vänster 3 plus nyper här. 60, höger 5 minus. 80. Vänster 5 minus 40. Vänster 5 halvlång, nyper minus över litet krön 250. Var tuff här. Vänster 4 minus över krön, nyper 100. Höger 5 minus 100. Höger 5 över litet krön 250. Så det är öppen vänster 1 i vägskäl. Öppnar och nyper något. Till vänster 1 i vägskäl. Här borta sten in här. 120. Höger 4 plus 180. Höger 4 plus 180. Vänster 5 minus 150. Sen vänster 4 minus sten in här 100. Sen höger 4 minus nyper 100. Höger 5 minus 250. Vänster 4 minus förbi älgton nyper 100. Krön förbi vägskäl 500. Vänster 5 är 50. Höger 4. Nyper 3 plus. Varningsfrängen. Ja. Och så har vi vänster 4 plus.
Ogen. Vänster 4 plus 100. Höger 5 minus nyper något 150. Vänster 4 plus 80. Höger 4 plus. Till vänster 5 minus 120. Höger 5 minus till vänster 5. Så dubbelvarning 200. Höger 1 minus vägskäl trångt. Det är höger 2 plus. 80. Vänster 3 plus 100. Höger 6 över krön. 60 och vänster 5. 40. Höger 4 plus. Till krön. Till vänster 5. 80. Höger 4 plus 60. Vänster 4 150. Höger 5 minus 120. Krön 120. Höger 4, 80. Sen vänster 3 plus. 100. Höger 4 plus. Till vänster 4 plus halvlång. Nyper minus. Håll in över krön. Till höger 3 plus. Förbi vägskäl öppnar. Extra, extra lång. Och nyper 4 minus. Här. Och till vänster 3 plus del in här. Ytter. I höger 4 plus över krön. 40. Vänster 4 över liten krön. 80. Höger 4 plus halvlång nyper 3. Till vänster 3 plus. 3 plus här och tvär honom höger. 120. Bra, Viktor. Höger 6 förbi mål 80. Och vänster 4.